utanför Ätansbyn i södra Jämtland och lastar contorta massa just nu. Rolf Lövgren heter jag, det är Rolf Lövgren, åkeri och entreprenad AB. Verkar i södra Jämtland. Bilen har S10i-bankar, nya ifrån XT. Spännkraften i spännaren har ju märkt, och så volymen och att du slipper bygga på någon spännare på bilen, att nu sitter allt i banken, du har en färdig produkt på en gång. Det får ju plats allting, en större spännare hade ju inte fått plats under skärmar och grejer. Och sen att volymen på banken får man ju till och, för att kunna bygga läger och reden. Jag tror när vi tittar på det här, det är samma höjd på bilen som på vagn nu i stötterna, och det är A10 på vagna, och då får vi på 3-4 knippen till i traven när vi lastar fullt med den här volymbanken.